Shut fuck up. Hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Maera. Ovippigt sång. Det är som bara en mor kan älska. Ja. Vi, jag står här mitt ut i öknen. Annars då? Ja, det är trevligt. Kjell då. Okej. Vi ska börja vår ökenstad här då. Ska vi ta platta till lite eller ska det vara naturligt eller hur har du tänkt, Whippet? Berätta. Helvete vad glad du är idag. Ja, ja. Själv då? Har du käkat kaktus? Knark. Knarkarpiller. Jag håller på att fixa grejer som vi ska använda. Okej. Jag börjar med jag till, till exempel fixat de här grejerna som du kom till öknen med. Ja, det vet jag. Mm. Nu står åsnan här på väg att gå in faktiskt. Okej, ja, men det är en attraktiv plats vi har. Så att, fan, kom han in? Hur kom han ens in på vårat, i det här stället? Jag vet inte. Jo, jag tror att han gick in i en portal och så bara hamnade där. Stackars åsnan. Jag tror det. Om jag puttar in han i våran portal, kommer han ut i öknen då? Oj, vad han gnällde. Jag vill inte ut i öknen. Det här är spånplattan, ja, okej. Yes. Vart är du? Jag är i ett hål. Du är ett hål, ja. Det första du gör är att gräva ner ett hål i öknen. Ja. För det är kallt och mysigt där. Oh. Vad? Här är jag. Jag är bara... Hallå! Tussen! Alltså, vad gör du, människa? Ska vi bygga någon sorts... Vad gör du? Jag samlar sandstone. Det gör du, ja. Ja. Det är inte så att man kan göra sandstone. Kan man? Ja, det kan man. Ja. Ska vi ta och kutta en av de här kullarna typ på bredden, tänkte jag säga. Men på... Det kan vi göra. Om det ens är... Jag gör så att jag täcker till det här hålet jag har gjort. Det tycker jag du gör helt rätt i. Mm. Sån är jag. Så. Frågan är om vi ska låta det vara som det är, om vi ska jämna skiten med marken så att det blir helt rakt. Fast det är lite, jag tycker det är lite coolare att försöka anpassa byggnaderna efter. När anpassade du dig sist? Ja, efter morden. För att jag tänkte att i en öken så är det mycket sandstormar. Alltså det lägger sig ju sanden. Och liksom, vet du om det? Har du varit i en öken? Ja. Nej. Mordin. Har du varit i en riktig öken? Nej. Nej. Nej, eftersom du var så kunnig inom området tänkte jag. Ja, jo, men jag har väl läst ett annat om öknar. Du har gjort det. Du har inte kollat på ett film eller så? TV. Ett film. Film eller så? Ja. Nej. Okay. Ska du bygga där borta, tänkte du? Nej, jag håller på här borta. Vi skulle ju samla sandstone, sa vi. Ja, just det. Och samla sand så måste du kutta någonting med marken. Det du skulle kunna göra är sätta ut ett par kister bara. Så vi kan droppa allt sand. Mm. För inventoriet börjar ju ta slut snart, va? Ja, jag börjar och skaffa lite trä helt enkelt. Det gör du. Ja. En savann precis bredvid er. Det är det, ja. Mm. Varför byggde jag en... En grek? Nej. Byggde en sån här spade. Helt onödigt när man kan använda sin... Spade? När man kan använda sin pickaxe. Pickaxen går ju minst lika snabbt i spade. Det går nästan snabbare faktiskt. Vet du vad man kan göra? Nej. Jag vet inte. Man gräver ner sig understa sandstånen här. Yeah. Så att man får tag i sanden. Så att man är fackla. Precis. Mm, det visste jag faktiskt. Ja, det var jag som lärde det. Nej. Jo, det var det inte. Jo, det var. Nej, det var det inte. Ja, det var jag som lärde det. Vi låter dig tro det, så blir du nöjd och glad. Ja, det var det. Okej. När då? Ja, det var ett tag sedan. Kan du precisera? Nej, ett tag sedan. Du sitter där och ljuger alltså? Okay. Nej. Skulle jag aldrig göra. Man kan sätta ut... Så jädra dålig människa. Vadå? Hur dålig? Är du på väg... Du? Ja. Den här lilla ån som går emellan här. Ja. Den borde vi... Använda oss av. Ja. Föra den vidare liksom. Ja, vi kan kalla den för Nilen tycker jag. Ett bra namn på den. Du är Nil. Du är en öken. Du är Percy Nilgård. Ja. Ja, det är jag faktiskt inte. Har du mycket fackla med dig eller? Nej, inte en enda. Inte en enda, okej. Okay. Skit vi det. Då gör vi det på gamla hedliga sättet. Minar. Yep. Kan du komma upp till mig och sen kolla får du se. Mm-hmm. Det är det. Jag har snart dratt ut halva det här
Nu har vi snart chans och det räcker till minst ett hus. Ett stort hus alltså. Boom. Gud vad det ser ut här. Vadå? Det ser ut. Vart är du då? Vart är du? Över dig. Det ser ut som en explosion har ägt rum här. Det gör det. Det går så sjukt snabbt den här pickaxen. Fast du får ju fan fixa till där lite också. Det ser ut som smör. Vadå? Har du sett hur det ser ut? Men vi ska ju ta bort det här bergetfiggen. Ja. Hänger du inte med eller? Nej. Nej, det gör du inte med. Vi ska ju ta bort det här berget, jämna det här berget med marken så att vi får byggmaterial. Ja. Det är så långt, fattar inte du mig? Man fattar inte så långt. Ja, okej. Kan väl säga att min morsa sa så att den där figgen verkar inte som en trevlig person. Nej, eftersom min lillebror kollade på den här avsnittet så sa hon så här, han där figgen, han pratar mycket konstigt, han verkar inte sådär en trevlig person. Hon är något partisk med tanke på hur du låter. Det är för att du pratar om henne hela tiden. Ja, men hon vill ju försöka hålla vårt förhållande väldigt, väldigt anonymt så att säga. Ja, väldigt anonymt som håll. Nu tar jag till mig skada för nu har jag grävt så mycket. Har du grävt mycket? Nej, det har du inte gjort. Jag hade facklor. Okay. Det har du gjort, ja. Du har gjort facklor. Jag hade facklor. Okej. Okay. Du bara går och plockar upp allt som jag har grävt alltså. Ja, och sen så sätter jag ihop det till sandstone. Vad är problemet? Vart har vi våran lilla bas här då? Så har du satt ut kisterna? Ja, kisterna. Kistan. Kistan? Ja. Okej, okay, en hel kista alltså. Nice. Ska vi se... Om vi får plats. Där kommer du, ja. Hej. Hej, hej. vi kanske ska börja bygga runt den här nissen då, eller? Jag antar att det bara är sandstone vi ska ha. Ja, det du kan börja bygga, det är vår lilla spånplatta eller någonting. Det är typ centrum eller någonting. Yes. Har jag en kissel med mig? Ja, där är jag. Okay. Där vi börjar med... Där vi ska börja, helt enkelt. Fan, de blir ju mindre. Det blir bara 16 utan när man sätter upp dem till sandstone ju. Ah! Ja. Får man göra massa... Oj, vad mycket roligheter det fanns här då. Vad ska jag som golv? Det där kan vi ta som golv då. Okay. Du använder sand nu, va? Sandstone, ja. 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 Aj! Jaha, okej. Okay. Går vi in i portalen igen. Den här åsnan står och kikar på våran portal, ass. Vilken elak åsna. Han vill ha... Nej, elak. Han vill ha... Han vill ha den i mörkret hos dig. Där är berget som inte är ett berg längre. Vi ser det katastrof ut? Nej, jag tycker det är skrovligt. Okej. Okay. Du ser katastrof ut. Jag ska jämna den här bergskullen med marken. Jag ska jämna dig med marken! Okej. Okay. Whippet ska nita mig, vad du sa. När då? Passa dig, uppe på Skybar. Whippet ska passa sig. Det var ingen minne. Nej, du kommer fan inte ihåg den där. Nej. Det gör du inte, va? Nej. Nej, det är de fler som inte kommer ihåg den dagen. Eller kvällen. Tyst på det, Batman. Okej. Jag fattar fortfarande inte det där, alltså. Det lär du inte göra. Batman är ju bra. Du, not so good. Fikon, råtta. Nej. Jo. 1, 2, 3, 4, 5. Hon kan räkna. Du är gullig, du kan räkna, fikon. Ja. Hopp! Här kommer det spindlar och skit. Bort spindlar med och skit? Ja, spindlar då. Spindel. Det var bara en spindel. 1, 2, 3, wow, jag tror jag förargat en enderman eller någonting. Förargat. Mr. 1800-tal strikes again. Ja, så nu börjar du grina för att man använder ord som du känner till, eller va? Nej. Du är väl glad om man använder såna ord? Ja, det är faktiskt. Upprört. Jag är inte upprörd. Har du någonsin hört mig upprörd? Ja, då kanske du har. Jag sa, men... nu har jag upprört en enderman. Jaha, ja, men allt handlar om mig. Jo, tack. Jag märker det. Woo! Det går så snabbt. Massa creepers. Alltså. Nej, nu går jag och sover. Det gör du rätt i. Går och sover.
Ja, men vi ska du kanske ta med oss en säng? Ha? Ja, kanske det. Nej, men på fullaste allvar. Kanske sängen skulle vi ta med oss. Och upp. Så det låter när fiken går och lägger sig. Ja. Och hopp, vad kul det ska bli att sova. Nu vart det ljus där. Mm. Det gjorde du bra, fiken. Mm, det är bra. Fan, något du kan... Något som du gör bra. Eller bra, korrekt. Eller ja. Något som du gör i alla fall. Okej. Okay. Oh. Så att... Så att vadå? Vad ska vi bygga här då? Vad ska vi bygga i så här öknen? Lite tempel, lite hus, lite Right on Titan. Lite tempel och lite Right on Titan. Mm. Okej. Okay. Skriv i kommentarerna vad ni tycker vi ska bygga i öknen. Mm. Vad tycker ni vi ska bygga? Wow! Vad har du tänkt att bygga för tempel? Lite romarriket liksom. Nej, men det är mer skit på det, den gamla egyptier. Okej! Okay. Trevligt. Sån är jag. Figgen är så trevlig. Vad händer om man lägger sand i alla 9 blocken? Blir det en sån här sandblock då, eller? Det blir ett skit. Det blir ingenting. Ja, men skunkhål. Var har du fått skunk ifrån? Det jag låter vet. Så roligt när du säger det. Ja, jag vet faktiskt inte. Nej. Det är spontant hittar på. In the heat of the moment. Ofta det är så med dig, hittar på saker. Mm. Säger ljugaren. Du är ljugarbänken själv, eller vad du är. Folk sitter på dig och ljuger. Okej. Folk sätter på dig och ljuger om det. Kolla här nu. Ser du? Nu ser det inte ut som kaos längre. För att jag har kuttat hela... Du är så duktig. Ja, det är jag faktiskt. Åh. Det är så många block, va? Jättemånga block egentligen, kanske. La di da da di da. Nej, sjung för fan inte. La di da da di da. Folk vill inte att du ska sjunga. Ja, folk vill inte att du ska sjunga. Och det vill de. Nej, det vill de faktiskt inte. Jo, det vill de. De bara whip it. Du borde sjunga mer i avsnitten. Figgen däremot. Rotta! Okej. Du är en dvärghamster om jag har en råtta. Vi skriker så mycket på varandra. Ja, hur Horus. Det är en gammal egyptisk gud. Nu tänkte han säga något. Nu tänkte han fråga mig seriöst. Och så blev det bara ett skrik i alla fall. Vad sa du? Hur har du haft i helgen? Jo, tack, jag har haft det bra. Ja, nu då? Fast idag är det inte helg i sig. Ja, men du, lilla gubben, menar du allvar? Ska jag behöva gå ner till dig och berätta för dig varenda grej du ska göra på det stället? Någonting vettigt i alla fall. Vad sa du? Kan jag göra någonting vettigt så här? Ska jag? Ja. Om du kollar i den där lilla lådan du har byggt här då. Så kan du se hur många, kan du räkna hur många du har lagt dit och så hur många jag har lagt dit. Jag är väl jag som gör vettigt. Du kan inte fråga mig om varenda liten detalj du ska göra. Hej då. Om varenda liten detalj du ska göra. Inte. Det gör jag faktiskt inte. Nej, det är det jag säger, det så får det inte gå till. Nej, gör du det då? Nej. Okay. Så vad ska du göra nu då? Jag får väl göra tak på den här då. Det får du göra. Vill du att jag ska komma och berätta det? Det är så tråkigt och jobbigt att tänka själv. Det här blev ju på sig skit alltså. Ja, det var för att du gjorde den. Det är synd att man inte får levla när man hugger sand. Ja, jo. Då hade jag varit level 100 vid det laget. Ja. Ja. Vad säger man till det här liksom? Jo, det är sant. Okej. Okay. Jaha. Faded. Ser den ut då? Nej. Det kan vi bygga en husgrund av. Det kanske blir lite slätt när man har tagit bort alla. När man tar bort allt liksom. Slät som min barnrumpa. Din barnrumpa? Hur många barnrumpor har du? En. På rumpan ser ut som en barnrumpa. Det känns som en slät som en barnrumpa. Okej. Nu ska börja bygga min grav. Det ska du göra. Grav. Tutankhamon. Tutankhamon, come on. Tutankhamons grav. Fast det blir inte heller något trevligt. Fundera på om man ska göra att
Man skulle göra ett tempel här uppe på kullen. Där jag precis har... Där kan du tillbeda dig själv. Ja. Whippet Whippetsons tempel. Det hade varit något. Blutemplö. Kom igen då. Hej. Hej hej. Jag lägger in dem här, va? Shit, vad mycket sandstone vi har nu. Mm, nu kan vi bygga. Jag vill köpa världen med sandstone. Jag ska köpa hela världen, lilla mamma. Falukorv, va? Du, kom, det blir alltså inget tak. Nej, jag kan inte komma på något vettigt. Du får ju bara googla egyptiska byggnader eller någonting. Ja, fast de har oftast bara pelarna rätt upp och sen så är det klart. Det är obelisker, så att säga. Har du läst det på spåret, eller? Man läser inte på spåret, man tittar på det. Jag vet inte vad du gör på spåret faktiskt. Ramlat ner. Ramlat från något högt. Ja, jag... Har du lärt dig bunnyjumpen eller? Varför ska jag göra det? Det är för att modden är i det här spelet. Eller i det här modpacket. Ja, och? Har du lärt dig bunnyjumpen frågan? Nej, det har jag inte. Nej, säg det då. Jag frågar ju fråga. Ge mig ett svar. Inte en sån här uppkäftig typ. Varför det? Okej. Varför det? 1, 2, 3. Kan man kissla grejen när de sitter på backen? Nej, det kunde inte. Det har varit nice. Mm. Är du koncentrerad nu igen? Ja. Vad är det du? Alltså, figgen? Ja. Vill du att jag ska donera så att du kan köpa ett nytt tangentbord? Vadå då? Uppenbarligen så är den... När du slår eller trycker på någonting så... Det är musmattan som är... Så slår kanten i bordet liksom. Ja. Ja. Ja, men det var ju... Lite för att testa din hörsel. Och ja, det var det. Det var bra. Ja. Ska vi se här vad vi ska sätta in. Va? Nej, fint. Det blir bra. Det finns snake stone i den här sanden också. Ja, jo. Mm-hmm. Berätta mer. Okej då. Från till sandstone. Small sandstone blocks. De tar jag. Nej. Har du satt på smooth lightningen eller? Ja. Är du säker? Ja. Okej. Okay. För på teknik här på Majera? Ja. Nej, jag är osäker faktiskt. Okej. Okay. Är det dumt att du är osäker? Alltså på dig. Okej. Okay. Jag har mina my reasons. Okej. Okay. Här streamar vi häromdagen. Jaså? Då var du inte så nykter. Jag såg faktiskt att vi hade byggt lite på vårt andra hus. Det kommer du inte ihåg det, okej. Man kan inte vara bäst jämt som jag brukar säga. Jag är ju så ofta så att man får väl ta semester. Men kan du inte vara bäst någon gång om vi sa det? Nej, alltid bäst. Nej. Är det där en helt annan jävel nu? Jävel? Vad är det du ska... Ja, är det är ska, en helt annan jävel, fan. Vad är du ska framkalla? Andar, onda andar. Jo, det är uppenbarligen så. Varför? För att det är roligt. Det är roligt att tillbe mörkrets krafter. Nej, det är det inte. Jag brukar tillbe Whippet, det är den mörkaste av alla krafter. Ja, det är kanske. Han är Satan. Lucifer Belzebub. Belzebub? Belzebubben. Jag tror det är Belzebub. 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 Snyggt namn på Lucifer du. Fan, och kommer han upp så är det så här. Jag ska ta dig ner till helvete. Belzebub. Okej, därför var trumminna mindre. Ja, den kan du förtjäna faktiskt. Åh, det är fågel. Ja, nu är det ju en syrsa. Gud, vad det lät den här gången. Mm. Vad fan har du gjort med den eller? Ja, strypt den. Har du ökat volymen på den? Eller? Nej. Du har rensat öronen i helgen, vad vet jag.
Jag har aldrig rensat min öron. Va? Vad sa du? Var du dålig? Jaha, pojker, flickor och övriga. Vad tycker ni om det här projektet då? Bygga egyptisk stad. Lämna gärna en kommentar. Och gillar ni avsnittet, tryck jättegärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Och då ska Whippet svälja en ål. Med röven. Nej, det ska jag. Det ska jag inte göra. Ge inte min mamma tycker Figge verkar vara osympatisk. Ja, men mamma tycker jag är sympatisk. Okej. Okay. Är osympatisk. Vad då svälja ål? Ja, du kan svälja en ål. Du är en ål, fast du är en ål. Jag ska inte svälja Figge. Häråt. Du är så sjuk i huvudet. Oj. Nu går solen ner.